Vi blev en hel grodparad. Grodparad, ja. Ja, det var det vi skulle komma ihåg. Ja! Att vi har ju en tävling med grodor. Just så man ska lämna in en groda. Man ska lämna in en groda. Och då kan en man... levande, förstås. Nej. Vad tog du, Benjan? En skojgroda.